Den första instinkten eller psykoshylomorfismen jag ska gå igenom är fiduciam. Fiduciam betyder tillit och syftar på högt intuitionsförlitande samt öppensinne i allmänhet. Jag har gett fiduciam det alternativa namnet apertionem, som betyder just öppnande eller utbredande. Fiduciam är den mest nyfikna psykoshylomorfismen, vilket naturligtvis är anslutet med deras öppensinne och energi för att forska, upptäcka och uppfinna. Jag ser det som det centrala för fiduciam-energin. Att ge mänsklighetens organism en funktion som försäkrar mångsynthet, nyfikenhet och uppfinningsintresse. Bakom detta intresse finns även en drift eller önskan om att göra världen till en bättre plats, som bara dämpas med excitium sekundärt i konfigureringen. Annars kan man kalla fiduciam-individer för idealister som vill göra gott. Och denna nyfikenhet och mångsynthet är vad som leder till ökad kunskap och intellektuell komplexitet. Men denna psykoshylomorfism har två viktiga svagheter. Den första svagheten är att dess energi för bred nyfikenhet och mångsynthet kommer på bekostnad av djup. Hur det här upplevs för fiduciam-individer kan jag inte svara på. Men det är som om deras energi bara hinner kika på ämnens yta innan de drar sig iväg för att upptäcka något nytt. Kan till synes inte bli tillfredsställda med ensidighet och därmed inte med fördjupning eller praktiskhet. Det som håller dem flytande och verksamma är deras forskande anda, samt att förlita sig på intuition och talang som substitut för djupare erfarenhet. Söker tillfredsställelse i att undvika obehagligheter eller möda och vill bidra till världen med något extraordinärt. Den andra svagheten är just att deras önskan om att göra gott i världen stöds av en rädsla för obehag och känslighet mot livets tunga aspekter i allmänhet. Resultatet av dessa två svagheter är en hel del bred men ytlig kunskap, riktningslöshet och verklighetsflykt. Detta är förstås inte lika destruktivt för samhället eller för individer som andra energier kan vara. Men det leder till fortsatt inkompetens och kvacksalveri inom många kunskap- och visdomsområden. Eftersom fiduciam-individer skriver mycket böcker och sprider mycket teorier, bidrar detta till att mycket substanslös information och idéstavning ökar, som kan fördunkla det väsentliga. Långt ifrån alla fiduciam-individer blir stora uppfinnare eller genier som Nikola Tesla. Och de måste lära sig att försona sig med sin känsla av underlägsenhet eller medelmåttighet som de ofta undviker, genom att till exempel kvacka, säga smarta kvicktänkta saker och fejka talanger, eller genom att inte ens försöka och istället leva som lättsamma hedonister. Men vissa av dem blir genier och kan nå djupare dimensioner, särskilt de som har misericordia sekundärt. Nikola Tesla, en fiduciam med troligtvis misericordia och corpus sekundärt, var en väldigt god och självuppoffrande människa. Han brydde sig inte om pengar, bara att förbättra världen genom sina uppfinningar, och han har gjort mer för vår moderna teknologi än de flesta människor känner till. Ett annat geni som är ett perfekt exempel på fiduciams mångsynthet och talanger är Leonardo da Vinci, betraktad som arketypen för universalgeniet, personer som är experter på många ämnesområden. Han hade ett brett intresse och var verksam som konstnär, arkitekt, ingenjör, uppfinnare, naturforskare, matematiker, musiker och filosof. Det har sagts om honom att han hade outtömlig nyfikenhet och en uppfinningsrik fantasi som var febril. Bara en fiduciam kan vara på det sättet. Vi får heller inte glömma att nämna några av våra betydelsefulla vetenskapsmän och fysiker, som till exempel Werner Heisenberg och Erwin Schrödinger. Werner Heisenberg och Erwin Schrödinger hade ett intresse inte bara i vetenskap men även i andlighet och religion. Något som också är vanligt bland fiduciam-typer och ett resultat av deras öppensinne och mångsynthet. Men det betyder inte att alla fiduciam-individer är öppna för både vetenskap och religion. Att ifrågasätta och kritisera religiösa läror är också en form av mångsynthet och en önskan att göra världen fri från auktoritära ideologier och världssyner som bidrar till trångsynthet och lidande. En del fiduciam-individer kan bli skeptiker,
Författaren Arthur C. Clarke var från början öppen för och inspirerad av det paranormala. Men med tiden, i och med ett ökande avslöjandet av lurendrejerier och brist på bevis, blev han till slut en nästan total skeptiker. Martin Gardner, också en fiducian, var drivande inom den skeptiska litteraturen. Men intressant nog var hans kritik av pseudovetenskap och paranormala idéer inte särskilt djupgående. Och han blev bland annat kritiserad för att mer anta en arrogant intellektuell överlägsenhet än sann objektiv analys. Han förlitade sig för mycket på att sin egen intuition om att något var falskt samt sin talang för sarkasm var tillräckligt för att avslöja något som pseudovetenskap. Fiduciam-individer är även vanliga bland debattörer, där de inte sällan diskuterar intellektuella ämnen och frågor som religion och sekulär humanism. Till exempel den sekulära humanisten Christer Sturmark och den kristna apologetikern Stefan Gustafsson. Båda fiduciam med olika konfigurering. Mänskliga rättigheter har jag tilltro till och så vidare. Så det är klart att jag tror på en väldigt massa saker så att säga, som är inte empiriska heller utan en värdegrund. Utan vad jag menar egentligen är att jag tror att i någon slags vardagsspråk så menar man en massa saker när man säger religiös tro. Man menar att folk liksom går i kyrkan och talar i tungor och gör ritualer och så vidare. Och så vidare. Och de elementen finns inte inom sekulär humanism. Vi har inga ritualer, vi har liksom inga ceremonier i den huset. Så det är därför jag menar att det går inte att jämföra med religion så som det tolkas liksom i vardagsspråk. Va? Men visst, jag håller med dig. Jag har också tillit till ett antal saker, men inte Gud. Och dessutom kör vi på för fullt med ritualer, konfirmation och vigslar och om vi tar emot barn och begraver folk. Så det är klart att det är därav att man också behöver uttrycka i konkret handling sin tro. Det verkar finnas hos er en hel del. Var finns den verkliga skatt som är värd att leva och dö för? En hel del kristna författare och samhällsdebattörer är fiduciam, som till exempel Per Evert, som också är gymnasielärare i historia och religionsvetenskap. Fiduciam-individer är ofta vanliga bland lärare i skolan, särskilt om de har urbanum eller meritum sekundärt. Jag kanske bör nämna här att jag föredrar att kika på fotografier och film där individerna är mellan 20 och 50 år. Som väldigt unga eller väldigt gamla kan en hel del igenkännbara drag hos typer fördunklas. Barn ser ut som barn och åldringar ser ut som åldringar. Men mellan 20 och 50 års ålder är de fysiska särdragen som tydligast. Barns och äldre människors beteenden och attityder kan dock ibland avslöja deras typ väldigt tydligt. In physics, we have something called the giggle factor. When you mention parallel universes, the eyes sort of roll up and you giggle and you say to yourself, this is just silly, this is nuts. However, things have changed now. The paradigm has shifted. The multiverse idea, once thought to be so crazy it only belonged on evening night television, has now become the dominant theory in cosmology. It's unavoidable. You cannot avoid the theory of the multiverse. Om vi kikar på fysiker och vetenskapsmän som lever idag så är Michio Kaku och Sarah Seeger exempel på fiduciam. We also know we're actually building the next generation of space telescopes, which we hope we can use to, maybe if we get lucky, find and identify a planet that might be like Earth. I've always loved astronomy, and when I studied math and physics and realized you could do astronomy for a job, I was pretty much hooked. I work on many different research problems, but my favorite problem that I'm most focused on right now is how to find and identify another planet that is like Earth. And by like Earth, I mean a planet that is small and rocky, that has a thin atmosphere and the right temperatures at its surface so that life may exist. Förmodligen också Stephen Hawking, som tillverkade både fyrverkerier, modellflygplan och båtar och även en dator från delar av klockor, en gammal telefoninstrumenttavla och andra återanvända komponenter med hjälp av sin mattelärare. Men fiduciam-individer blir även ofta kvacksalvare eller konspirationsteoretiker med vilda och bizarra idéer. This is similar to stories in so many old religions. Are they talking about extraterrestrials? I sent this manuscript to 20 German publishers. No one was interested. The manuscript 20 times came back.
It's not professional, we are not interested, and so on. The heel of his left foot is on a kind of pedal, and outside of the capsule you see a linking flame. This is incredible. This is absolutely a proof for extraterrestrials. Erik von Däniken och hans protégé Giorgio Tsoukalos är bland de mest kända eller ökända. The only way the ancient astronaut theory can be disproven is when the extraterrestrials show up. The great thing about the ancient alien theory is the fact that we can compare modern achievements with stories from our ancient past. And so if today we're able to create a two-headed dog with 6 legs, is it possible that a similar creature existed thousands of years ago? And I say yes. The top of this head looks like an elongated cranium, an elongated skull. That is everything but a turtle. And if you look closely... David Chaldress är ett annat exempel. So what was this tree of knowledge? Is the tree of knowledge, in fact, the helical DNA sequencing in our own bodies that was genetically engineered by extraterrestrials 50,000 years ago? The idea that some kind of sonic weapon was used to destroy these huge, thick, ancient walls to allow the Israelites to basically take over that city is a fascinating one. So what kind of technology were they using? It sounds utterly fantastic to us that they could have had some kind of advanced alien technology. It's clearly what they're describing. Bland fiktiva karaktärer är Doc Brown från Tillbaka till framtiden-filmerna även ett bra exempel. Quiet! I'm gonna read your thoughts. Let's see now, you come here from a great distance? Yeah, exactly. Don't tell me! You want me to buy a subscription to the Saturday Evening Post? No! Not a word, not a word, not a word now. Quiet. Donations. You want me to make a donation to the Coast Guard Youth Auxiliary? Doc, I'm from the future. I came here in a time machine that you invented. Now I need your help to get back to the year 1985. Den galne uppfinnaren som man inte kan veta om han är en kvackare eller ett geni. It works! It works! I finally invent something that works! Det som gör honom till ett bra exempel är också att skådespelaren Christopher Lloyd är en fiducian. Men det finns alternativa historiker och journalister som ibland har rätt, eller åtminstone en vettig poäng i sina ovanliga teorier. Till exempel Robert Bauval och Graham Hancock. According to the textbooks, Egypt only just emerged from the Stone Age. And suddenly, just like that, we're able to produce these enormous and perfect structures. And all this for what? To cover the body of a dead king. This tomb-only theory doesn't make sense. And despite 100 years of scientific investigation, many vital questions remain unanswered. The pyramids on the Giza Plateau are unlike any ever built in Egypt before or since. Their predecessors from the 3rd dynasty are mountains of crumbling brick. Their 5th century successors are piles of rubble. It's as though in the 3rd dynasty they built the Model T Ford. In the 4th dynasty, they built the Porsche. Then in the 5th dynasty, for some bizarre reason, they reverted to the penny farthing bicycle of pyramids. It really doesn't make any kind of sense. We're not claiming that the pyramids are 12,500 years old. What we're saying is that the pyramids speak of that very distant date. There's no doubt in my mind that the Egyptians were the inheritors of an ancient knowledge and wisdom. It's absurd to suggest, as Egyptologists do, that these monuments were the creation of the infancy of a civilization. There's a huge accumulated knowledge and wisdom expressed in these monuments. These monuments to me are the end of something, not the beginning of something.
Kampen om vad som är legitim vetenskap och vad vi ska vara öppna inför utgörs inte sällan av samma typ. Så bara för att två människor har samma primära psykosylomorfism eller ens samma konfigurering är ingen garanti för att de kommer tycka samma sak eller komma överens. Graham Hancock har ofta smutskastats som en pseudoarkeologist, men i själva verket är han en journalist som varit mer öppen för de senaste arkeologiska fynden än arkeologer själva. Så ibland träffar öppensinnade människor rätt just på grund av att de befinner sig utanför en stel ortodoxi. Journalist är ett annat yrke som är vanligt bland fiduciam-individer och som passar nyfikna och evigt forskande människor. Seriefiguren Tintin är ett bra exempel och även YouTube-journalisten Tim Pool. Författare är också ett vanligt yrke. Jag har redan nämnt Arthur C. Clarke och andra exempel är Michael Crichton, Charles Dickens, Joseph Campbell, Carl Jung och filosofer som Albert Camus och Ayn Rand. Som väldigt idealistiska människor hamnar fiduciam-individer ibland även i politiken, där de ofta blir kontroversiella människor. 2 exempel i Sverige är Olof Palme och Gudrun Schyman. Jag tror att många blir provocerade. Jag är provocerad själv av att stå här och elda pengar. Jag är inte någon som har haft mycket pengar i mitt liv. Jag tycker att det är oerhört provocerande, men jag är ännu mer provocerad av det faktum att vi fortfarande har en lönediskriminering. Vi har fått nog och vi tänker inte acceptera det här längre. Även Rick Falkvinge, grundaren och den första partiledaren för det svenska piratpartiet, kan nämnas. Vanligtvis brukar fiduciam-individer dock starta rörelser utanför politiken som ämnar ha socialpolitisk påverkan. I got life, mother. I got life, sister. I got freedom, brother. And I got good times, man. I got crazy ways, daughter. I got $1,000,000 charm, cousin. I got headaches and toothaches and bad times too like you. Till exempel hippierörelsen på 60-talet med kända individer som Terence McKenna och Zeitgeist-rörelsen idag med Peter Joseph i spetsen. Ett annat exempel är Stefan Molyneux med sin filosofishow Free Domain Radio på YouTube. You know, that it is almost like an infection or inspiration of divine virtue to care so much about these things, sometimes to my detriment, right? I mean, if I was not this way inclined with sort of my verbal skills and my charisma, it could have been the sky's the limit. It could have been, you know, just about anything that I wanted. But my inability or unwillingness to compromise, this ferocious pushback I have against limiting honesty, limiting empirical evidence, limiting arguments, my willingness to lose family and friendships for the sake of truth and integrity, which is not much of a biological imperative. Evolution should have weeded me out It's like 1.5 million years ago. Right? Makes no sense. Sure, I'll give up the capacity to breed and have friends and have a family of origin because abstractions. Because truth and virtue that nobody likes and nobody will support and I will be attacked and condemned for. Yay, evolution! You are off the island! Right? Debatten mellan Peter Joseph och Stefan Molyneux på YouTube är ett bra exempel på 2 olika fiduciam-tendenser. Med Peter Joseph, som förmodligen har misericordia och meritum sekundärt, ser vi mycket komplexitet och jargong. And I call that the delusion of system contrary moral imposition. Sorry for the annoyingly intellectual statement. But the underlying basis of market psychology is predicated on the assumption that resource scarcity and hence the need to compete for such means is prevalent. And this creates an immutable necessity to draw power and discount the well-being of others. Och med Stefan Molyneux, som har urbanum och meritum sekundärt, ser vi det mer ytliga tänkandet och kvicktänktheten.
När jag kommer till Urbanum så kommer jag prata om hur Urbanum har svårt att vara passiv. Och denna kvalitet i samband med meritum är vad som gör att Stefan Molyneux är lite av en arbetsnarkoman. Och varför han är partisk till kapitalism som passar just arbetsnarkomaner. Majoriteten människor har inte den överdrivna arbetsdriften eller instinkten. Och dessa överlever inte tävlingen och kapplöpningen på den kapitalistiska marknaden. Fiduciam är en av de mer verbala typerna, just för att deras funktion verkar vara att debattera och sprida information. Och denna verbala tendens ökar ytterligare med Urbanum sekundärt. Vilket är anledningen till att Stefan Molyneux är så väldigt verbal med ett behov av att hela tiden prata. Denna verbala tendens kan göra det svårt för dem att lyssna på andra. Ett annat särdrag som går att observera här är Molyneux känslighet mot att känna sig underlägsen när Peter Joseph avfärdar hans ståndpunkt. You can take your little isolated dismissal of that and run with it. That's fine. I don't care. It's completely irrelevant to the point at hand. That's the structural issue. Hang on. That sounded a little bit insulting. Well, take my little isolated dismissal. Well, I'm sorry to you sound provided insulting. information that I had counter information to. Is that not allowed in this conversation? No, but I think it completely bypasses the point I'm trying to make. It utterly bypasses and creates a distraction. I'm sorry. If facts contradict the point that you're trying to make, do you not want me to bring them up? No, facts don't contradict anything. You can nitpick about certain issues all you want, but you're distracting from the actual structural violence issue that I'm trying to talk about. So someone listening to this conversation, for the sake of argument, you run to do a little internet search and try to find something to debunk something I've just said, which is corollary to what I'm actually pointing out. Listen, I'm highly fallible. If I run any type of stat and it's found to be wrong, first of all, I'll show you my source, happy to send it to you. But I would like to focus on what's actually critically relevant here, and that's the source of structural violence. Let me get back to my point. With all due respect, Yep. Let's jump into voluntarism, if you don't mind. And I don't use the same simplistic view as you do, and then this will explain why. So voluntarism... I would really appreciate it if you would stop calling my view truncated and simplistic. No, I if mean you those- prove that my view is truncated and simplistic, you don't need the damn adjectives. Well, if you I'm- don't prove it, then it's just bullshit ad hominem, I've right? already- So just refrain from the, if I can ask for that intellectual respect, refrain from constantly insulting my position. I don't believe I've constantly insulted yours. Okay, no, I'm not trying to insult yours, and I'm sorry you interpreted that. When I say truncated, I'm Oh, not, so that's- simplistic and truncated are terms of respect. I see. No, simplistic and truncated are qualifiable distinctions that I'm using in the associations Prove that it, I'm don't creating. say it. Well, I am. Just prove it. I am. Prove it, don't say it. That's all I'm saying. Well, you can keep stopping me from speaking by acknowledging that, or I can keep going. Is that can I talk? No, I'm just asking you to lay off the ad hominem. I'm sorry. Listen, I want to stop right here. I'm not trying to be offensive, and I want you to understand that I, like you, share a frustration with the way the world is. Okay, if you see any element of agitation come from me, it has nothing to do with you. I really do respect what you're trying to do, and I agree with a great majority of what you put forward. I think your perspective and values when it comes to human development and the things that I haven't been able to research everything that you talk about, but I've really, really enjoyed listening to the things that you speak of and your capacity and your talent in oration and communication. I am coming from a very serious position when I look at the flaws of this planet, and I cannot, when I use the term truncated and simplistic, I mean those in the most quantifiable, if that was even possible, terms. Intellektuell arrogans och intellektuell narcissism är ofta försvarstendenser mot att hamna i underläge. Fiduciam-individer känner sig inte lika underlägsna som en del andra typer. Men känslan av underlägsenhet finns ändå där under ytan, dold, och ligger säkert bakom mycket av deras drifter. De vill som sagt inte komma i kontakt med den del av dem själva som känner sig underlägsen. Och därför försvarar de sig själva eller attackerar genom intellektet när de blir kritiserade. När de inte känner sig attackerade eller kritiserade brukar de dock anta en rätt ödmjuk och jämställd position. De är mer tillmötesgående, vänliga och medgörliga än många andra människotyper. Och de har humor. Fiduciam-individer vill inte framstå som okunniga. De vill gärna bli omtyckta och de kan även smickra andra med mycket positiva kommentarer. Detta kan dock bli en svaghet då deras ömsinthet gör det svårt för dem att konfrontera eller utstå friktion i mänskliga relationer. Problemundvikanden gör att problem bara växer med tiden. It was Jesus! He shows up in my room. He looks kind of like I've seen him in pictures, but a little bit different. I can say, those people who drew the pictures, they probably seen him before. I think you should probably see Jesus before trying to draw him. They probably seen him before, because it looked kind of like the dude. Anyway, he shows up, and I'm starstruck. My mouth is hanging open. I'm like, what? In my heart, I say, you're Jesus.
what are you doing here? But my face is like, what? It's awesome. Awesome. He looks at me, he says, Will. So he knew my name. He said, what's up, my dude? Those are his words, not mine. That's what he said to me. He said, what's up, my dude? Tendensen att argumentera för individens rättigheter över en stat eller social grupp och motsätta sig yttre inflytanden, särskilt det som är totalitärt, är också vanligt bland fiduciam-individer, som är de mest individualistiska bland människotyperna. Individualism är lite grann deras naturliga ideologiska läggning. Men detta kan bli ett problem för samhällets kollektiva stabilitet. Som filmmakare är de ofta vid spetsen av ny teknologi, men deras filmberättelser och karaktärer saknar ofta djup. Så som Steven Spielberg, James Cameron och J.J. Abrams. En av mina favoritexempel på fiduciam bland film- och tv-skapare är dock Chris Carter, upphovsmannen till tv-serien Arkiv X, som behandlar alla möjliga typer av övernaturliga fenomen på ett väldigt öppensinnat sätt. Chris Carter själv är både kristen och samtidigt öppen för alla möjliga konspirationsteorier, den senaste vetenskapen och även övernaturliga fenomen. Avsnitten skrivna av honom är väldigt varierade. Med seriens fokus på skrämmande saker är det troligt att Carter har exitium sekundärt, precis som författaren Stephen King. Urbanum är troligtvis Carters andra sekundära psykosylomorfism. I wanted Mulder the male to be the believer, the intuitor. Den öppensinnade huvudkaraktären Fox Mulder var i början troligtvis baserad en hel del på Carters egen öppensinnade, forskande och nyfikna tendens, och därmed skriven som en fiduciam-individ. Men skådespelaren som spelar Fox, David Duchovny, är en magnitudinem. Och med tiden blev karaktären en blandning av både fiduciam och magnitudinem. Så karaktären Fox Mulder är inget perfekt exempel på en fiduciam. Att använda fiktiva karaktärer som exempel på typer är alltid riskabelt. Men ibland är det bra för att illustrera en poäng. En hel del fiduciam-individer blir också konstnärer eller skådespelare. Mark Hamill som spelar Luke Skywalker i Stjärnornas krig är ett exempel. Ross Tamblyn som spelar Dr. Jacobi i Twin Peaks. Eller svenska komiker som Christian Luuk och Peter Rangmar, en av medlemmarna i Galenskaparna och After Shave. Slutligen bör jag också nämna något exempel på en fiduciam där de vanliga tendenserna dämpas av att ha de två lägre delarna, libidinem och excitium, sekundärt. En sådan person brukar generellt sett framstå mer som en hedonistisk libidinem, fast med en lättare attityd och mindre allvarlig. Hugh Hefner, grundare och ägare av tidskriften Playboy, är ett exempel. Intellektuell är inte det första man tänker på när det kommer till dessa fiduciam-typer. Men även Hugh Hefner är en politisk aktivist och filantrop, engagerad i social kritik. When I first published Playboy magazine, and certainly when I grew up and when I was in college, having a baby out of wedlock was a scandal that drove some people to suicide. Abortion was illegal. Oral sex was a major felony. Even oral sex inside of marriage was illegal, and very few people know that. Playboy played a major part in changing all those laws. But I don't think that spending money has much to do with Playboy lifestyle. I think a Playboy lifestyle really has to do with an attitude towards life. I was raised in a very Puritan home, a prohibitionist home, a very repressive home, a home in which there was not a lot of hugging and kissing. The Playboy philosophy makes a case for life as a celebration. Are you an active feminist? I'm not an active feminist, I'm an activist humanist. I separated ways from the American feminist movement when they became anti-sexual. I would say that sex is better now. Everybody is a good deal more liberated today than they were back then. I've been married twice, and the only time I wasn't having a lot of sex was while I was married. And I have also expressed on more than one occasion that it is easier to deal with several girlfriends than one wife.
I think there is no single answer to happiness. And I think that the expression different strokes for different folks is really true. På samma sätt som intellektualitet kan vara dold bakom lättsam hedonism, kan lättsam hedonism vara dold bakom intellektualitet. Erwin Schrödinger var också förtjust i kvinnor och hade affärer. The magazine never, ever has been anything even remotely related to pornography. If you think that, and if you label pin-up pictures of nude ladies or semi-nude as pornography, then there is nothing that is erotic. And that is just a matter of labeling. Det är inte pervers eller grov pornografisk hedonism, men mer lättsam njutning med humor. Som i de erotiska serieberättelserna av Horatio Altoona, förmodligen också en fiduciam. Fiduciam ser ofta kvinnan som en symbol för behagligheter och tenderar att avguda kvinnor mer än att exploatera dem. What is wrong with celebrating women as sex objects? Isn't that a part of what we're doing? Isn't that a part of what life is all about? If women were not sex objects, there wouldn't be another second generation. Women are sex objects. That doesn't mean they're not human beings. To be a sex object and to be desired gives a woman a tremendous amount of power. It makes the world go round. I'm on the side of the angels and always have been. I consider myself, on a serious note, a very moral man and always have. And morality has always been very, very important to me. Min personliga favorit av denna konfigurering är dock skådespelaren Brent Browder som spelar astronauten John Crichton i science fiction-serien Farscape. Han har helt klart väldigt mycket libidinem i sig. Så mycket faktiskt att han ibland från vissa vinklar ser mer ut som en libidinem än en fiduciam. Men han är för smart, snabb, munter och ömsint för att vara en libidinem primärt. How do you imagine that there's ever going to be like an action figure which your name is attached to? So look at it there, you know, Barbie. Farscape is the story of an astronaut, John Crichton. He's a tough guy. John Crichton is a Renaissance man. He's incredibly well-spoken. Just get Spanky, Sparky, Fluffy. Grandpa Looney Tunes. Little camper. The little hairball, Larry Curly emoji. Back to the ship. Det är svårt att placera skillnader tydligt i ord. Men jag hoppas på att genom att visa och peka ut exempel göra det lättare för andra att identifiera typerna. Även karaktären John Crichton kan klassifieras som en fiducian så han passar rollen. Eller så har rollen tagit den form den har på grund av skådespelaren. Det är inte alltid lätt att finna exempel på kvinnliga fiduciam-typer, då fiduciam är vanligare bland män. På YouTube finns dock ett exempel i form av Clara Henry, också med libidinem och excitium sekundärt. Hon med ser väldigt mycket ut som en libidinem när hon står på scen och är sminkad, men i sina videor märker man av hennes fiduciam-tendenser bättre om du har erfarenhet med typen. Jag kritiserade hennes syn på introverthet i en av mina videos. Men det är sant att hon kan klassifieras som mer introvert än extrovert i det att hon är mindre påverkad av samhället och normer än libidinem-tjejer och är mer excentrisk. 10 sätt att bära ett mensskydd till toan. Sätt nummer 1. För att inte riskera att någon ser i munnen. Det är också ovanligt att se fiduciam-individer gråta, medan det är vanligare bland libidinem-individer. Likt många fiduciam-individer är hon även kritiserad för att sakna djup och substans. Jag skulle kunna fortsätta med mer exempel på fiduciam, då dessa människor är rätt vanliga i offentligheten. Men för att göra videor om varje primärtyp ungefär lika långa som introduktion, tror jag att det blir bra att stoppa här. Ni borde redan ha fått en bra idé om vad fiduciam-mönstret är.